Jag tycker att man inte ska avla vidare på muskelhundar för att det finns för många människor som inte klarar av dem. Framförallt så är det de som utnyttjar aggressionen. Och de här beteendetesterna då som Kennelklubben gör, räcker inte de? Nej, de ger ingen information om hunden som sådan. De ger information om miljön som hunden växer upp i. Man kan aldrig testa något genetiskt på en individ och annat än med DNA då. Ja. Så att det säger för lite om hunden. Och att det är tillfälligt, så att man testar ju den timmen, den dagen, men hur hunden är i övrigt, det vet vi inte. Han kanske är understimulerad eller välavvägd just då.